Ja, god morgon. Det blåser mycket idag. Idag är det fredag. Jag är på väg från Sydarna till Helax. Och det ska vara någonstans 20 km att gå. Och bakom mig så har ni Kläppen. Och på andra sidan har vi Herrklumpen. Så jag är på platån däremellan. På 1100 meters höjd. Det blåser som sagt. Jag vet inte hur mycket jag kan filma. Jag vet om den här döda katten här, kattpälsen, om den håller djup, vinden borta eller hur det är. Klockan är snart 9 och vi har varit igång i 45 minuter eller något sånt där. Så får vi se vad som händer under dagen. Oj! Om vi går i Uppsala, då är det här ganska lagom avstånd till fjällen. Om man inte ska ligga väldigt mycket.